Jag vill se den här funktionen g av x. När är den funktionen större än 0? Då letar jag rätt på g av x. Det är den röda linjen och så ser jag det att den befinner sig ovanför x-axeln om x-värdet är mindre än 1. Så svar här. x-värdet är mindre än 1 för då befinner den sig ovanför här.